Alltså många gånger som ni vaknar på en vecka, så många gånger vaknar vi på en natt. Ja. Hej, mitt namn är Arvid. Och jag är Linnea. Och det här är saker du aldrig vågat fråga någon som har narkolepsi. Vad är narkolepsi? Det är en så kallad antiinflammatorisk sjukdom. Immunförsvaret har angripit den egna kroppen. Och det som har hänt är att kroppen kan inte längre skilja på vad som är natt och vad som är dag. Och därför blir man trött väldigt ofta, så man somnar väldigt enkelt och har väldigt lite kontroll över när man sover och när man är vaken. Det finns många symptom om man ska vara sån. Exakt. Det ämnet som man har brist på heter ju orexin, och det är ju involverat i flera olika funktioner liksom i kroppen. Så. Men sömnen är väl det största. Det är det centrala som folk känner till. Kan man somna ståendes eller när man går? Alltså när man är aktiv? Jag kan det. Ja. Men om jag inte har mediciner. Jag har rätt många gånger under högstadiet stått utanför klassrummet, lutat mig mot skåpet och när ingenting har hänt så har liksom ögonen fallit ner och jag märker inte av det heller. Jag har nog aldrig känt att jag har varit på väg att somna typ när jag är aktiv och går. Vad är symptom ni har som man inte alltid antar? Jag fick höra om 4 symptom som man kan ha när man har narkolepsi. Jag har alla 4. Kul. Det första är sömnattackerna. Sen är det kataplexier. En temporär Förlamning typ. Ja, lite som att svimma fast fortfarande vara vid medvetande. Om man skulle säga och så. så ofta kopplat till starka känslor som glädje, ledsamhet. Svårigheten att skilja på dröm och verklighet. Det har hänt saker att liksom jag har vaknat så kan det vara så här att man liksom, så här, 2 timmar senare så är det så här, just det som hände, det var en dröm. Sömnparalyser och hypnagoga hallucinationer tror jag det heter. Det händer egentligen för alla. När man sover är man paralyserad. Det som händer för oss då, eller kan hända för oss, är att man kan bli paralyserad innan man somnar eller att man är paralyserad när man vaknar fortfarande. Exakt. Tröttheten och alla de här grejerna ger ju andra effekter liksom. Ja. Ni vet när man typ så här slår i tån i tröskeln typ. Och man tycker det är skitont. Men för mig då gör det liksom, då börjar jag gråta för att det var liksom där. Sen pallar jag liksom inte mer. Nej, det är så pass skört tillstånd. Ja, precis. Att man blir extra känslig liksom. Kan det hända att man somnar mitt under en sexakt? Det har jag inte gjort. Jag kan inte tala från erfarenhet. Det finns de som absolut, det är möjligt. Ja. Och kataplexier också, eftersom att det är oftast kopplat till, som för dig var det skratta, men alltså andra känslouttryck också. Och det är ju, kan vara kopplat, sex är ju väldigt så det kan vara kopplat till mycket precis, känslor. Så att det kan absolut hända. Hur visste du att du hade narkolepsi och inte bara var trött? Det är ju den svåra biten kan man ju säga. Ja. Jag kände mig trött hela tiden nästan, och det är ju normalt när man är tonåring till exempel, och de flesta läkare liksom trodde ju att man var deprimerad. För att det är lite samma symptom, att man inte orkar ta sig upp ur sängen på morgonen och att man är då trött typ konstant. Och så åkte jag till Spanien där de har siesta, vilket hjälpte min vardag jättemycket, och då förstod jag ju att det måste vara någonting som är fel. Och sen var det väl några månader och så hade jag diagnosen liksom. Det kom i samband med puberteten och det var ju det första vi tänkte, att tröttheten det är puberteten, det är naturligt. Jag höll på att få ramla ihop i köket när mina föräldrar drog ett skämt och jag inte hade satt mig ner. Då bestämde jag sig för att vi måste kontakta en läkare kring det här. Och då fick jag veta att det fanns någonting som hette narkolepsi. Ja, just det. Har du blivit mobbad på grund av att du har narkolepsi? Mobbad är väl ett starkt ord kanske? Jag har förlorat vänner på det. Japp, det skulle jag också säga. Fester och allt sånt kul som man ska hitta på i högstadiet och gymnasiet, det orkade jag liksom inte vara med på. Och när man har fått frågan 3 gånger och tackat nej, då slutar ju liksom folk att fråga sen. För att då är man den där tråkiga tjejen som inte vill göra någonting. Jag ska inte säga att narkolepsin var enda anledningen, för det vet jag inte. Men min upplevelse var att det var en stor bidragande del då några av vad jag ansåg var mina närmaste vänner, strax efter att jag hade kunnat bekräfta att jag hade narkolepsi, i alla fall en av dem sa att jag vill inte umgås med dig mer. Och då så dubbelcheckade jag med en annan som sa att jag känner lite samma sak. Så att då blev jag med 2 av vad jag trodde var mina närmaste vänner. Vilket gjorde att slutet på högstadiet var ju ett helvete, rent ut sagt. Ja. Jag tror att det var en bidragande faktor till den narkolepsi. För plötsligt så var man en av dem med en sån här skum diagnos som man inte förstår sig på. Och hamnar man i ett visst fack så kommer du inte ut därifrån och har hamnat i fel fack. Då är det synd för dig, för då är det ingen som vill umgås med dig längre. Nej. Här kommer den. Vilken är den värsta situationen som du har somnat eller vaknat i på cykeln flera gånger på vägen hem från skolan?
Jag har nog aldrig varit så rädd som jag var. Nej, det är jättefarligt och läskigt. Ja, då är det bara så här, jag måste hem så fort som möjligt. Men ska jag börja gå, är det bättre? Nej, för att då tar det bara längre tid. Och jag var så trött så jag liksom, men den tanken, man kunde inte tänka ordentligt heller. Nej. Sen dess så har jag nästan inte cyklat faktiskt. Men sen har jag också haft en kataplexi i källaren där vi då har stengolv. Oj. Och då fick jag liksom hela kroppen av på en gång. Så då föll jag ner, så åkte jag bakåt och slog bakhuvudet i golvet. Och rätt många gånger har man väl missat att hoppa av bussen. Ja, de är ju faktiskt jobbiga. Jag tror inte att jag har hamnat i någon så här farlig situation. Men jag som tjej ser ju en väldigt stor risk i att så här, somna på bussen eller på tåget och sådär. Är det sant att man ibland sover mer än 24 timmar? Nej, absolut inte. Det har jag nog. Nej, det har jag aldrig gjort. Jag har nog svårt att få till en 8 timmars sömn på natten skulle jag säga. Utan mediciner så har jag nog som längst sovit 2 timmar i sträck. Med mediciner kan jag hålla mig på, så jag är uppe på 3-4. Och sen får jag ta en dos till och sen får jag sova 3-4 timmar till. Ja. Alltså många gånger som ni vaknar på en vecka, så många gånger vaknar vi på en natt. Ja. Finns det något som triggar det? Typ en fetttråkig lektion? Ja, det skulle jag säga i alla fall. Jag kan ju få sömnattacker på föreläsningar och sånt oavsett hur intressant jag tycker det är såklart. Men om typ läraren har så här monoton röst eller man inte förstår alls, då till sist så bara kommer de där ögonen och så faller man ner. Så jag märker ju typ ibland på mina anteckningsblock. Helt plötsligt så blir det så här otydligare och otydligare vad det står. Sen går det inte att läsa och till sist har jag liksom missat till och med att skriva ner så här och jag bara oj då. Måste jag ju ha fallit bort där ett tag liksom. Ja, för mig så har triggern inte alltid varit tråkig lektion utan det som kallas kataplexier. Det har triggats i situationer där jag skulle börja skratta. Om man har varit väldigt, väldigt fokuserad på någonting så kan det också vara sätta igång en sån. Och det tyckte jag i alla fall var det värsta symptomet, i alla fall till en början. Får ni ta körkort? Man behöver ha ett läkarintyg. Japp, och det beror ju mycket på kataplexier eller inte då, hur stora de är. Har du kontroll på dina symptom och förstår när du kan sitta i bilen och när du inte ska köra. Jag fick nej, så bad jag att få ta kontakt med en neurolog och få prata om det här. Och då när vi var klara efter liksom att ha setts vid ett tillfälle, då sa hon att jag skickade ett intyg. Jag var precis så i processen att ta körkort när jag höll på att få min diagnos. Så då sa de ju först till mig att du kommer inte kunna ta körkort. Liksom. Och då blev jag ju jättebesviken och började gråta där hos neurologen. Men sen så när man kom fram till då att jag inte har några tydliga kataplexier eller så. Jag fick ta körkortet sen då och har haft det sen dess. Sen måste man förnya då med sitt intyg med jämna mellanrum så att de har koll. Och framförallt blir man av med sitt körkort så kommer du troligen inte få tillbaka det. Nej, de är lite hårdare mot oss. Vad anser du är största myten angående narkolepsi? Somnar man till exempel vad som helst och när som helst? Det är väl väldigt olika skulle jag säga. Ja, har jag inte medicin så kan jag somna var som helst. Ja, nej, jag är ganska duktig på att låtsas liksom, tills jag kommer hem och då kan jag inte hålla tillbaka längre utan då kan jag ju somna. Och sen största myten. Att man är bra på att sova. Ja, och att det är en lyx. Att det är liksom ingen sjukdom utan det är wow, kan du somna liksom när du vill? Och jag har jätteproblem att somna på kvällen och så tror de att vi också så här har jätteenkelt att sova och är så utvilade hela tiden, men så är det ju inte riktigt. Nej, vi har lätt att somna men vi har jättesvårt att sova djupt. Allt man har hört om det är bra att sova, det handlar om att komma i djupsömnen. Japp. Vi hamnar i REM-sömnen när vi drömmer. Under REM-sömnen då är hjärnan lika aktiv som när du är vaken. Ja. Själv får jag kanske 1,5 timme per månad på egen hand. Hur ser ni på framtiden? Det kommer förhoppningsvis bli bättre. Jag har kommit över den största tröskeln, vilket var körkortet. Ja. Att jag får ta det i alla fall. Och har haft vissa jobb nu där jag har kunnat bevisa att jag orkar inte en hel tid, men jag kan vara väldigt effektiv i den tiden jag är på plats. Min största oro för framtiden tror jag är att jag vill jättegärna bli mamma och skaffa barn. Och då kan man inte ta de här medicinerna som vi tar. Och jag vet inte riktigt hur jag ska kunna klara ett liv utan mediciner under den tiden. Nej, men jag tänker också på det här med att bli förälder. Det är så oförutsägbart när ungen är vaken och när den sover och vad som är behoven och så vidare. Man ska orka det. Det är intensivt. Fick du det på grund av vaccinet mot svininfluensan? Det är väldigt svårt att få ett samband fastställt att man har fått det från Pandemrix-vaccinet då för svininfluensan. Men jag har en advokat och liksom ärendet är igång.
Och det finns typ vissa krav då. Typ att man måste ha sökt vård inom 1 år efter man fick vaccinet. Och det har vi gjort. När vi blickar tillbaka så vi reagerade nog inte tidigare på saker som höll på att hända. Men mina föräldrar kan se tecken idag. Vi märkte av det alldeles liksom, så pass sent att det troligen inte var vaccinet. Men det skulle fortfarande kunna vara det. Det är fortfarande tillräckligt nära. Går det att leva ett normalt liv, alltså utan att tänka på sjukdomen? Nej. Helt omöjligt skulle jag säga. Jag kan i alla fall inte det. Nej, det som gör att jag kan leva typ normalt är ju att jag tar mediciner. Och det är ju en constant reminder på att man har en sjukdom. Liksom. Framförallt att man behöver planera saker så otroligt mycket. Och typ ska jag göra det här den här tiden, då måste jag ha ledigt sen efteråt. För att då vet jag att då kommer jag behöva återhämta mig efter det här. Och... För att man vet att man har en begränsad energi. Alltså jag kommer troligen aldrig kunna jobba heltid. För det orkar inte jag. Alltså nu studerar jag ju på heltid och har ett litet sociala mediejobb vid sidan. Den där planeringen du pratar om får jag jobba jättehårt med för att det ska gå ihop. För mitt eget bästa och för psyket så tror jag inte att jag bör jobba heltid. Har du fått den hjälp du behövt i skolan, på jobbet etc. Jag fick samtal. Med det här med kompisar och sånt kan ju vara jobbigt, så då fick jag samtal med kurator. De tog liksom till exempel blodtrycket på skolan så att jag skulle slippa åka till liksom neurologen efteråt och sådär. De var väl mer förstående också, lärarna. Men där var det liksom inga sådana konkreta åtgärder, typ att jag fick så här förlängd tid eller sitta i mindre grupp eller något sånt. Så det var först nu på universitetet, då har de ju väldigt starka liksom, regler kring hur allting ska funka. Så då pratade jag med dem direkt när jag började där och har tenta då i mindre grupp och förlängd tid. Jag fick skjuta upp en del prov. Fick göra nationella proven enskilt. För att jag fick gå ut under nationella prov när inte andra fick. Ta en promenad på 7 minuter. Jag hade lärare som sa att jobba med ett annat ämne på den här lektionen eftersom att du är pigg nu. Och ibland fick jag sluta lite tidigare. Under gymnasiet så hade jag tillgång till, fanns ett litet vilorum som jag kunde få gå in i. Ja, det fick jag med. Det var ju superbra. Vad är det jobbigaste med att ha narkolepsi? Var du än kommer i princip så behöver du ofta lämna in intyg från läkare. Det kostar typ 1000 spänn. På andra sätt också mediciner liksom. Så, och sen så är man tröttare så man orkar inte jobba lika mycket så att man drar in mindre. Ja, precis. Det kan vara både en för- och nackdel. Men ibland är det otroligt irriterande eller otroligt jobbigt att det inte syns. För då kan det verkligen vara så här, man går på en väldigt på en buss där det är väldigt många som är på. Det hade varit ganska skönt om det hade syns på mig att jag behövde ta en sittplats. Det värsta för mig med att ha narkolepsi, det är nog att jag är en väldigt energisk, sprallig tjej i mitt huvud och vill jättegärna hitta på massa saker. Jag älskar att vara social, men min kropp liksom säger nej. Den säger ifrån. Typ. Och det kan vara jättejobbigt. Vad skulle du säga är det bästa med narkolepsi? Jag skulle vilja säga att en positiv grej är att jag har blivit bättre på att planera min tid. Jag har blivit en bättre människa också. Innan jag fick narkolepsi så var jag, så många andra tyckte det var ganska obehagligt med olika diagnoser. Det är inget jag är stolt över överhuvudtaget. Men så var det. Jag värderade dem mindre. Vilket var fel gjort av mig. Men sen jag fick narkolepsi så fick jag en helt annan förståelse för det. Så att jag har blivit bättre på att bemöta det och hantera det. Tack för att ni kom och svarade på alla frågor. Tack för att vi fick komma.